Mina damer och herrar, då hälsar vi er hjärtligt välkomna till Umeå City Airport. Med dessa kapten lägg skylten med säkerhetsbältet så ber vi er sitta kvar fastspända och hålla solstryck och bord uppfällda. Låt handbagaget vara kvar på sin plats och låta mobiltelefonen vara avstängd. Vi ber dig vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut. Rökning är tillåten först när ni har kommit till ett rökområde. Kapten Ulf Boman med besättning hoppas att ni haft en trevlig flygning med SAS och Starlines denna fredag eftermiddag. Vi tackar för denna gång och önskar på ett snart återseende och sen ska vi alla en trevlig helg. Welcome to Umeå City Airport. Until the captain turns off the seatbelt sign, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seatbacks and tables upright, leave cabin baggage in place and leave mobile phones turned off. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent the baggage from falling out. Smoking is allowed when you have reached a designated area for smoking. The captain and his crew hope that you have enjoyed this Scandinavian Airlines and Star Alliance flight. Thank you and we hope to see you again soon and wish you all a pleasant weekend. Som ett led I SAS miljöarbete så återvinner vi era använda tidningar. Om ni läst färdigt er tidning så ber vi er att ta den med ut och lägga den på anvisad plats för återvinning. Och vi tackar självklart redan nu för er medverkan. Thank you.